Ja, jag är alldeles yr i bockmössan av hunger, sa den mellersta. Ja, men vad hjälper det att gnälla? Man får väl göra någonting åt saken, mullrade den stora bocken. Och vad ska vi göra då? Undrade den lilla. Har du något bra förslag? Fortsatte den mellersta. Den stora bocken pekade på en bro som gick över en porlande bäck i närheten. Ser ni där borta, på andra sidan vattendraget? Där växer det grönt och frodigt gräs. Jaså, varför har du inte sagt det förut? Undrade den lilla. Du berättar aldrig någonting, sa den mellersta. Den stora bocken gjorde ett krumsprång av ilska och sparkade med bakbenen i luften.